Stefan Löfven, vad gör Lena Båstad lämplig som ny partisekreterare? Lena Rådström Båstad är en modern ledare. Hon är väldigt bra på kampanj, utvecklar partiorganisationen. Det ser vi, resultaten i Örebro. Partiorganisationen är väldigt i framkant vad det gäller att vara ett modernt folkrörelseparti. Men också i politiken där hon har visat resultat. Hon vinner val. Hon kan också foga ihop olika viljor. Hon har sett till att det finns en stark koalition där i Örebro som nu visar resultat i att vara en av de snabbast växande kommunerna. Var hon det självklara valet? Jag har naturligtvis funderat efter att Karin Jämtin valde, har berättat att hon vill lämna partisekreteraruppdraget, funderat igenom. Och ja, för mig är Lena Rådström Båstad förstahandsvalet och jag är väldigt, väldigt glad att hon har tackat ja. Hur väl känner du henne? Vi känner varandra naturligtvis sedan partiarbetet. Jag känner henne inte lika väl som jag känner Karin Jämtin. Men det är ingen tvekan om att jag har sett tillräckligt av Lena Rådström Båstad för att känna mig väldigt trygg i det här. Vad blir hennes viktigaste uppgift nu? Den viktigaste uppgiften för partisekreterare det är alltid, det är två saker. Dels att naturligtvis hålla partiorganisationen, att den utvecklas hela tiden. Vi har ju fattat beslut om en strategi som vi har döpt till Framtidspartiet. Och så det är det att se till att utveckla partiorganisationen men också kunna vara en kampanj. Mycket stark kampanjorganisation när vi väl är i val. Så det här är både att vara utvecklat parti långsamt men successivt men också i det snabba när det gäller valrörelsen. Hon saknar riksdagserfarenhet. Vad kan det ha för betydelse? Nej, men vi människor har olika erfarenheter. Lena Rådström Båstad kommer in med sina erfarenheter och det är egenskaperna hos personen som jag söker efter. Som en modern, pragmatisk ledare som både står för sina åsikter men också kan foga ihop olika viljor och vet hur man utvecklar koalitioner som hon har gjort i Örebro kommun.